Idag när du ringer, det gör du väl rent bara av tradition, kan jag tänka mig, att nu är det dags, att nu bankar vi på med det här. Och ja, det är inför barndop och you name it, så kommer ju klinga med klockorna och hålla på och så vidare, va? Jag tror att dels är det ju ceremoniella ringningar, men dels så tror jag väl det finns säkert någon som lyssnar efter klockorna, eller precis som det här handlar om då, bönutropet, alltså det finns säkert någon som inväntar signalen säkerligen. Men samtidigt så är det så att jag tycker att det här är en icke-fråga. Låt dem ropa, låt kyrkklockorna ringa, och är det viktigt för en ateist att göra utrop, så sök tillstånd till det också, om det nu. Ja. Men på något sätt så känns det som att, varför kan inte de religiösa få göra de dumma sakerna, så kan vi få göra de smarta. You said it!